Äggfrysning är en behandlingsmetod där äggen plockas ut, fryses ner och förvaras, vilket kan ge dig en ökad möjlighet att bli gravid vid ett senare tillfälle, när det passar dig bäst. Först träffar du en specialistläkare för individuell konsultation där du även får lämna prover för att utesluta eventuella sjukdomar såsom HIV och hepatit. En mätning av din fertilitetshormonnivå kan vara aktuell och även ett ultraljud på äggstockarna som ger en indikation på din äggreserv. För att stimulera tillväxten av äggblåsor tar du dagligen hormoninjektioner under en 2-veckorsperiod, cirka 10 dagar, noga övervakat av en läkare. För att kontrollera tillväxten av äggblåsor utförs ett ultraljud på dag 5 eller 6 och sedan under själva ägguttaget. Efter en injektion som påskyndar äggmognadsprocessen utförs ett mindre ingrepp där äggblåsorna töms på sina ägg med hjälp av en tunn nål på ultraljudstaven. För att öka chansen till befruktning senare i livet plockas 15 eller fler ägg ut. Processen kan behöva återupprepas i de fall läkaren inte lyckas plocka ut tillräckligt många ägg vid första behandlingen. Du får lugnande medel under själva ingreppet, men du kan komma att uppleva en mild kramp i upp till 1 till 2 veckor efteråt. Dina ägg förvaras i en säker behållare i flytande kväve vid en temperatur på minus 196 grader, tills den dag du bestämmer dig för att använda dem och påbörja en fertilitetsbehandling för att bli gravid. Vi hoppas att du har fått svar på dina frågor. Om du har fler funderingar, använd dig gärna av fliken vanliga frågor på vår hemsida eller kontakta närmaste fertilitetsklinik.